plastpåse med lite equipment. Mer sånt. Oj, oj, oj. Tack, tack. Ja, något sånt där. Ja, men då så. Jag hittar ingen mer. Med tanke på att vi är i vikingatiden nu, med de här maskinerna. Det är lite mer medeltid faktiskt. Vi är rätt moderna. På vikingatiden. Då använder man något liknande som sånt här. Kallas för vändjärn och det är samma princip. Snurrar, tvinnar kaneler eller garnet till kaneler och sen till ett rep. Så tre stycken vändjärn där borta och så ett vändjärn här. Så kan man göra samma sak. Det tar bara fyra gånger längre tid. Ja, det är lite anfört. Man kan slå rep av det mesta som innehåller en fiber som innebär material. Det listar ut. Själva. Gammal filt. Hampa. Ny hampa. Biltema hampa till och med. Med inslag av en röd tråd. Vanlig. Här har vi sålt den nu. Okay. Gammal hampa. Gardin. Lite sådär. Mattrasor. Till här. En som kan veva. Här har vi Eva. Vilka håll ska du ha det här? Det var en som ville. Det är så spännande med papper. Ni förstår ju vad som kan hända. Och händer det så händer det. Då får man ta den längden man fått ihop helt enkelt. Men sen var det någon som tvivlade på att pappersrep håller. Det ska vi bevisa att det gör. Just nu så ska jag bara samla ihop de här garnen eller pappersdelarna. Och samla ihop dem så att de får landa i den här bocken. Så kommer de styra repet. Och repet kommer att slås alltså bakom det här senare. Ni kommer att få se vad som händer. Men just nu ska vi ta isär dem bara så att de håller sig ifrån varandra. Ja, precis. Vad händer? Va? Jag tryckte in veven. Jaha. Det är alltid lite spännande. Vändjärnen som jag visar, de är ju faktiskt äldre än så. Vi har fått medhjälpare, Lukas. Så vi inte missar det här nu och låter vinden ta pappret, så börjar vi att slå tycker jag, Anders. Anders jobbar med någonting som kallas för kärran. Kärran kallas den för att den rör sig, den rullar framåt. Vart efter repet tvinnas ihop och blir kortare och kortare, då flyttar sig kärran. Okej, en fot på där lite grann. Lite. Eller ett litet bar. Det går bra också. Kärran som sagt va. Kolla du Anders som rullar. Det är väldigt spänt nu. Ankaret. Ankaret heter det för att det är fast i backen och ska inte flytta på sig. Hoppas jag. Hopp. Hopp. Ja. Här har vi då alltså tre färdigslagna papperskaneler. Kan lägga och in rött garn i. Så får vi polkagrisuré. Bra. Tror ni det här räcker fram och tillbaka? Nej. Anders, slår du några till? Så att vi får in det här. Och du tjata! Och rulla. Varför har du ingen röd tråd på de andra två då? Vill inte ha det idag? Inte ha det igen. Vad sur han är. Jag kan berätta att det här är våran... Gör inte det!
Det är våran gamla goa träl. Han är inte riktigt som andra trälar. Så man får ta en lite för vad det är. Vi får väl se. Tack, det är bra. Nu är det dags att slå om det. Nu. Och ner. Upp. Ner. Nu börjar. Ner. Upp. Nej. Nu slackar det någonstans. Händer jättemycket grejer. Stopp. Vad händer? Han väg. Har du ingen barn eller någonting? Nej. Och här. Det står flera stycken bakom dig. Stopp. Titta vilken fin pipa det här gör jag också. Ja, jag ska göra skäla. Det går ju inte. Du skulle ju vänta med kniven åt mig. Vänta nu vänner, ska ni få se vad som kan göras med det här repet. Du fuskar, du har en röd tråd här. Så, stöd. Så. Ja, det bara. Du ska dra i gulmen va? Då kommer ankaren med. Nu. Han står still. Det är bra. Ja, lite till. Det är ju så att det ska se. Så. Vänta. Men det är mycket. 10 euro är det någon som ljuder över? Nej, det går inte. Har ni känt på er allihopa? Ja.